Allt för många barn växer upp i hem där de inte får välja vem de ska älska. Det kan handla om att deras föräldrar vill styra vilken etnisk bakgrund, religion eller vilket kön den person de ska leva tillsammans med ska ha. Det finns också barn som inte får vara med och välja sina kompisar och som inte får vara med och bestämma vad de ska ha på sig, vad de ska göra på fritiden eller vad de ska utbilda sig till. En del föräldrar vill bestämma vad barnen ska tycka och vilken religion de ska tro på. Forskare har frågat elever i årskurs 9 och gymnasiet för att ta reda på hur vanligt det är med barnmisshandel, alltså när vuxna gör barn illa. De elever som inte får välja sin partner själva är ofta utsatta för olika former av barnmisshandel. Mycket mer så än andra barn. Ingen får slå, sparka eller dra dig i håret, hota eller skada med ord, tvinga till sig kramar, pussar eller sex. Du ska inte heller behöva se när någon far illa. Och det är vuxnas ansvar att se till att du får det som du behöver. De elever som inte får välja sin partner, alltså vem de ska leva med som vuxen, mår mycket sämre än andra barn. Det är då vanligt att man skadar sig själv och har självmordstankar. Det är till och med så att var femte av dessa barn har mått så dåligt att hen försökt ta sitt eget liv. Så ska det inte behöva vara. Alla människor har rätt att bestämma över vem de vill leva med. Ingen får skada, hota eller kränka andra. Det måste alla respektera. När någon gör barn illa så måste det ta slut. Om det är vuxna hemma som gör barn illa, då måste andra vuxna sätta stopp. Alla vuxna som jobbar med barn och ungdomar kan hjälpa dig att kontakta socialtjänsten. De försöker se till att ingen gör dig illa mer och kan hjälpa dig så att du får stöd. När någon gjort dig illa kan det vara ett brott. Det kan vara misshandel, hot eller sexuella övergrepp. Då är det polisen som utreder brottet. Och det finns särskilda poliser som är bra på att prata med just barn. De har träffat många andra som någon gjort illa. Om våld eller övergrepp pågår, eller om någon är i fara, ring 112. Vill du anmäla ett brott till polisen? Ring 114 14 eller sök upp en polisstation. Behöver du eller en kompis skydd eller stöd? Kontakta socialtjänsten i din kommun. Det finns ännu mer att läsa om här. Om du inte vill berätta vem du är, kan du få svar på frågor och stöd här. Du har rätt att få hjälp när någon har gjort dig illa.